Är det en ballerina? Ballerina. Ooh, så fint. Vad är det du håller i, Sofie? Extra. Jaha. Jag håller en ganska lång hund i minuten. Så att du. Slicka på tanden bara. Strama lite. Det kanske är bra att ha mörkare sen när hon blir mer desperat. Frågan är om hon ska vara gladare. Ja, och leka lite mer med blomman. Du får gärna titta lite på blomman, lite så här. Mycket alltså, bra. Det värsta är att vi får inte bli för tydliga bara, tänker jag. Ni kör, ni ska se. Jag tror det kan vara lite bra att vara lite jättetydlig ibland också. Okej. Ja. Och lite så här pillig. Titta lite på blomman och liksom bara så här. Som att du kollar på någon du är kär i. Liksom lite. Jo. Inga större klasser. Regn. Jag kan gå på lina, men... Jag tänker som vill hålla perioden med honom.